Okej, välkomna till kvällens föreläsning som är ett samarrangemang mellan Uppsala stadsbibliotek, Folkuniversitetet och Vetenskap och folkbildning. Och kvällens föreläsare är professor Eva Kosek som ska prata under titeln Smärta som sjukdom, när smärtan slutar vara en nödvändig varningssignal och blir en meningslös plåga. Eva är professor i klinisk smärtforskning både vid Uppsala universitet och Karolinska institutet och har där två forskargrupper. Också överläkare, specialist i rehabiliteringsmedicin och smärtlindring, verksam vid Smärtcentrum vid Akademiska sjukhuset i Uppsala. Välkommen Eva, vi är jätteglada att ha dig här. Scenen är din. Tack så mycket och tack för inbjudan. Och välkomna hit, både ni som är här och ni som lyssnar hemifrån i olika tillfällen. Jag tänkte börja med att prata om vad smärta egentligen är för någonting och varför smärta finns. Och om man då går tillbaka lite grann, tittar evolutionärt på det hela, så är det ju så att för att en organism ska överleva så behöver den ju få signaler om vad som är bra för den och vad som är dåligt för den. Så att om man tittar på väldigt primitiva nervsystem så har vi faktiskt belöningssystem och också system som förmedlar någon form av aversion. Det är ju inte så väl differentierat som det är hos oss människor. Så att i princip så ska man ju dras mot föda och det ska vara trevligt att föröka sig. Och man ska undvika sånt som är skadligt, det ska vara obehagligt och i viss mån ska man ju faktiskt också vara rädd för till exempel rovdjur och annat som kan skada en och äta upp en och så vidare. Och sen så har ju de här systemen utvecklats och förfinats och jag kommer till det under det här föredraget, varför det här basala är så viktigt när vi ska förstå smärta. Smärta är ju per definition en upplevelse och det är definierat som en obehaglig, och där kommer ju då aversionen in, va? Som en obehaglig sensorisk och emotionell upplevelse, så det krävs alltså någon form av känsla också. Och den ska vara förknippad med eller likna den man upplever vid en vävnadsskada eller en hotande vävnadsskada. Och då vill jag knyta tillbaka till det här evolutionära, att här har ni alltså, det måste ju vara obehagligt. Det räcker inte med att det är skadligt, det måste vara obehagligt. Upplevelsen måste vara negativ för att räknas som smärta. Sen pratar vi om nociception. Och nociception, det är vad som händer så att säga i nervsystemet när det gäller själva smärtsignaleringen. Så att om man ska försöka förstå den här figuren som jag kommer återkomma till flera gånger, så är det ju så att nociception uppstår ju oftast då i någon perifer vävnad som benet här till exempel. Och sen så fortleds det då av det första, så att säga, den första nervcellen som då går från, i det här fallet, knät, signalerar till ryggmärgens bakhorn och där kopplas signalen om till nästa nervcell och så vidare upp till hjärnan. Men nociception är alltså inte samma sak som smärta. Och jag kommer till återigen varför det här är viktigt. Jag tror att de flesta av oss, om man spontant tänker på smärta, så tänker man att ja, men smärta, det behöver vi nog ha, för det är ju en varningssignal att någonting håller på att skada oss och någonting händer i kroppen som inte är bra. Och det är ju förvisso sant. Den här bilden visar ju då en människa som har en genetiskt betingad oförmåga att uppleva smärta. Och det leder, som ni ser på bilden, till skador ganska tidigt i livet. Man blir alltså rätt svårt invalidiserad i regel om man inte kan förnimma smärta överhuvudtaget. För man känner ju inte när man skadar sig, och framförallt så känner man inte hur man belastar sina leder. Vilket faktiskt brukar leda till svår utveckling av artros och andra skador. Så att smärta är vi programmerade att tolka primärt som att någonting är fel, som en varningssignal. Men smärtsignalen är
föränderlig. Smärtsignaleringen är föränderlig. Och kan ge upphov till olika typer av smärtupplevelser. Så att de som vill nu, både här i rummet och där hemma, kan ju då på egen risk nypa sig själva i underarmen så att det gör ont. Och jag är ju ganska övertygad att fortsätta nypa, och så är jag ju ganska övertygad om att ingen nyper så hårt att ni inte lyssnar på vad jag säger samtidigt. Men rent teoretiskt, om ni nöp hårdare, eller framförallt om någon annan kanske nöp er, så tror jag att vi alla inser att vid ett visst nyp, ett visst tryck, så kommer det helt enkelt att göra så ont så att ingen av oss kommer att tänka på vad jag står och pratar om här. Utan alla kommer bara vara helt upptagna med hur man ska få det här, den här smärtan att försvinna. Eller hur? Och ni som nu har nypt er så där lite lagom och ändå kan liksom lyssna på mig och så. Om ni tänker er att precis samma nyp, men att ni inte kan kontrollera det och ni kan inte få det att sluta. Då kommer det också att upplevas på ett helt annat sätt än det här kortvariga som ni helt styr över. Även om det så att säga är samma nociception, det vill säga det händer samma sak med som den elektriska smärtsignaleringen kanske. Men upplevelsen blir helt olika. Annat exempel på olika smärtupplevelser, det är, säg att ni har en svag mognande smärta i magen, i buken. Och det känner ni igen, för det brukar ni ha när ni dricker för mycket kaffe, och det vet ni att ni har gjort. Ja, var kanske inte något som man bryr sig särskilt mycket om. Man kanske avstår från ytterligare en kopp kaffe, men inte så mycket mer med det. Men ni tänker i en annan situation då, att ni har haft en magcancer för 2 år sedan. Sen har ni blivit behandlad och ni har varit smärtfria. Men nu så känner ni samma smärta igen som ni kände precis innan den här magcancern blev diagnostiserad. Det gör kanske inte mer ont än den här kaffesmärtan. Men ni kommer förmodligen att uppleva de här 2 situationerna helt olika, eller hur? Även om så att säga nociceptionen, smärtsignaleringen, perifert kanske är densamma. Alltså det går lika mycket smärtsignal från magen. Sen vad som händer med dem högre upp, det är en helt annan sak. Varför är det så här då? Jag menar, vore det inte bättre att bara känna smärta i proportion till vad som händer i kroppen? Det här är ju på sätt och vis lite missledande, eller hur? Och en anledning är ju att vi är ju inte skapade att fungera som robotar, utan vi behöver ju anpassa vårt beteende efter den situation vi befinner oss i. Jag ska ta 2 exempel. Ni är balettdansörer. Ni lever för ert yrke. Och nu så har ni äntligen fått den här drömrollen. Nu ska ni dansa solo på operan. Och så går ni och handlar dagen innan och så dricker ni till foten. Vad tror ni händer då? Jo, jag tror att ni kommer stanna till och ni kommer vicka på foten och känna efter hur det känns. Och sen så kommer ni att halta försiktigt hem och lägga is runt foten och vårda den ömt. Och ni kommer känna varenda signal från foten som finns i stort sett. Varför det? Jo, därför att ni talar om för ert nervsystem, jag ber om ursäkt att det här är på engelska, men ni talar om för ert nervsystem att den här informationen från foten, den är väldigt viktig. Och då kommer nervsystemet, som jag kommer visa er senare, att faktiskt förstärka signaleringen från foten. Om man tänker sig en annan situation då, nu är ni turister, ni är på safari, ni har hoppat ur jeepen, för det sa guiden att ni kunde göra. Och så står ni och fotar i godan ro och sen så plötsligt så ropar guiden att nu måste ni springa fort tillbaka till jeepen, för det kommer lite oväntat några lejon där borta. Så ni springer mot jeepen och så stukar ni till foten. Hur många tror att ni kommer stanna upp och börja känna efter hur det känns? Förmodligen ingen, va? Utan förmodligen är det så att ni kommer inte ens veta om att ni har stukat till foten, för ni sitter i jeepen och börjar känna vad konstigt det känns i foten. Och det är förstås helt ändamålsenligt. För där har ni då aktiverat motsatsen, nämligen nedåtstigande smärthämmande system. Och i en sån här situation, det är ju det de är utvecklade för naturligtvis, så är ju det direkt livräddande förstås. Och ni har säkert hört talas om soldater som kan springa med som söndertrasade ben i stort sett. Eller i varje fall väldigt skadade ben utan att känna smärta förrän de har kommit i säkerhet och så vidare.
Det är ett faktum och det är för att vi har så potenta smärthämmande system. De här kroppsegna smärtreglerande systemen då, hur ser det ut? Ja, vi brukar ju prata väldigt mycket om sensitisering, och sensitisering är ju att saker och ting blir känsligare, i det här fallet då smärtsignalerande nervceller. Och ett väldigt enkelt exempel på sensitisering som jag tror alla i stort sett har upplevt, det är ju solbränna. Och nu är vi då i periferin, närmare bestämt i huden, och ber om ursäkt om de här lite naiva teckningarna här. Men detta är alltså en nervcell, och den svarar normalt bara på sånt som är smärtsamt, som då illustreras med nålstick här. Så att om man sticker mot dess, så att säga, receptor, innervationsområde, då börjar den signalera uppåt och så känner man att det gör ont. När man har bränt sig så har då bland annat immuncellerna frisatt olika ämnen som ökar känsligheten i vår nervcell. Så att nu räcker det med beröring. Den tidigare brydde sig i den här nervcellen inte alls om att man rörde, utan det skulle vara något som var smärtsamt för att den skulle fyra av. Men nu räcker det med bara beröring för att den ska börja signalera. Och det är ju det som förklarar varför det gör ont att röra vid solbränd hud. Det har ni väl förmodligen alla varit med om. Och är det så att man utsätter det här området för något som normalt är smärtsamt, ja, då gör det ju ännu mer ont än vad det gör normalt. Men sen så förmedlas ju förstås smärtsignaler uppåt också. Ryggmärg och upp till hjärnan. Och det är här den här utvecklingen, evolutionen kommer in. Så att vi har egentligen två parallella smärtbanor. De interagerar ju naturligtvis högre upp i hjärnan. Den nya smärtbanan, det är den blå. Och den ger oss ganska fin detaljerad information. Så att vi känner intensitet, vi känner kvalitet. Vad är det för typ? Är det varmt, är det ilande, är det huggande? Vad är det för kvalitet på stimulit? Och framförallt väldigt exakt lokalisation. Var exakt i kroppen är de här smärtsignalerna? Var kommer de ifrån? Medan den äldre banan, som ni ser här i rött, den har ju då lite andra uppgifter, så den talar om för oss hur obehagligt och på sätt och vis också intensivt den här stimuleringen är. Hur hotfull den är, hur den har med rädsla, ångest, depression, aggressivitet, alltså sådana reaktioner på smärta att göra. Och förhoppningsvis så förstår ni nu vart jag vill komma, att det här som vi pratade om som aversion, att det var någonting som bara var obehagligt och motbjudande, det har ju sedan då utvecklats i, så att säga, mera komplexa organismer som ju vi är då. Dels till de här lite äldre banorna som fortfarande har väldigt mycket av det emotionella i sig. Och sen så småningom de ännu nyare banorna som har mer med det sensoriska, så själva sinnet smärta att göra. Och jag vill redan nu säga att det här är viktigt, för att när vi behandlar smärta så är ju de här mekanismerna så invävda med varandra. Så väldigt mycket av våra läkemedel till exempel har ju oerhört mycket biverkningar, just för att det är så komplexa mekanismer som interagerar. Och det är också så att väldigt mycket av våra smärtmediciner går att missbruka, därför att de också har, så att säga, man blir euforisk, alltså man kan få såna här lyckokänslor och så vidare av morfin till exempel. Man kan bli lugn, det hjälper mot ångest och så vidare. Och det är också så att en hel del av våra, så att säga, narkotiska preparat faktiskt också har smärtlindrande effekter. Som amfetamin, heroin och så vidare, kokain. Så att det här är väldigt basalt om man ska försöka förstå smärta på ett lite djupare plan. Som ni redan har förstått, jag pratade om safari-turisten och ballettdansören, så har vi då möjlighet att både förstärka och försvaga smärtsignaler på deras väg upp till hjärnan. Och då har vi ju de här uppåtstigande banorna,
Där ju då smärtsignalen kommer från sig armen och sen så förs den vidare uppåt. Och det är ju först i hjärnan som man uppfattar smärta som sensation. Men sen har vi då också de nedåtstigande och där har vi också både gas och broms. Så att vi har de gröna systemen här som när de aktiveras så hämmar de smärta. Det var turisten på safari eller soldaten som springer i extrema fall då. Och sen så har vi faktiskt också de här som förstärker, alltså nedåtstigande system som förstärker smärtsignaleringen. Där har vi till exempel vår balettdansös nu då. Och normalt så har vi en balans mellan, om man kallar det här för gas och broms då i smärtsystemet, så finns det en balans som har en normal smärtkänslighet. Jag tänkte nu lämna smärtfysiologin ett litet tag för att komma in på olika typer av smärta. För det behöver man känna till innan vi fortsätter prata om det här med smärtreglering. Och då är det så att oftast så betraktar man ju smärta som ett symptom, alltså tecken på någonting, till exempel en vävnadsskada. Och den smärtan kallar vi liksom inom professionen för nociceptiv smärta eller vävnadsskadesmärta. Och den uppstår ju då till följd av en faktisk eller en hotande vävnadsskada. Men ett så att säga icke-sjukt nervsystem kan man säga. Sen har vi en annan typ av smärta där smärtan också är ett symptom men som man kanske till vardags inte tänker så mycket på. Och det är smärta som kommer som ett symptom av att någonting är sjukt eller skadat i själva nervsystemet. Men det är fortfarande ett symptom. Men sen har vi det här som ju är lite grann föremål för delvis då i alla fall för dagens föreläsning. Och det är när smärtan blir en sjukdom i sig. Och den smärttypen kallas för nociplastisk smärta och definieras som långvarig smärta som kommer till följd av avvikande nociception. Och nociception det var ju smärtsignaleringen då. Och som då inte går att förklara med de här andra två typerna av smärta. Utan man har alltså en avvikande smärtsignalering men man har inte någon tydlig vävnadsskada eller liksom perifer orsak till denna konstiga smärtsignalering och det är inte heller någon påvisbar sjukdom eller skada i nervsystemet som kan förklara den. Men smärtsignaleringen är icke-normal kan man säga. Och typiska tillstånd där man har nociplastisk smärta är prototypen brukar ju anses vara fibromyalgi som ju är ett smärtsyndrom där man har ont i stort sett i hela kroppen och har väldigt ökad smärtkänslighet. Men det finns också andra former av muskulär smärta och smärta från rörelseapparaten, nack- och ryggsmärta som hör till den här kategorin. Och det finns också en del smärtor från inälvor som irritable bowel syndrome, colon irritable säger man ibland på svenska också. Eller överaktiv blåsa och så vidare. Där man alltså har en ökad smärtkänslighet från inälvor utan att det går att förklara på något annat sätt. Det är själva smärtmoduleringen som anses vara huvudorsaken. Nu ska vi tillbaka till det här med störd smärtreglering. Och jag vill bara innan jag fortsätter påminna om. För det här är faktiskt så att även många av de som arbetar inom sjukvården. Där det här finns missuppfattningar att om man är väldigt, väldigt smärtkänslig, ja, då har man den här nociplastiska smärtan som sjukdom. Och så behöver det inte vara, utan sensitiseringen, alltså den ökade känsligheten i smärtsystemet, den kan finnas vid alla tre smärttyper. Och hur ser då den här störda smärtregleringen ut som ger upphov till ökad smärtkänslighet och kan driva smärta? Och då är det ju så att då är förstås smärtgasen dominerande, smärtbromsen då är ju försvagad. Och som jag sa så finns det tre olika mekanismer som de samverkar ju förstås på olika sätt. Det är ju en balans mellan de här tre. Och det ena är ju det man kallar för bottom up och det är att man om man bombarderar ett nervsystem med smärtsignaler så får man den här sensitiseringen, den ökade smärtkänsligheten och en ökad smärtsignalering. Top down, gasen så att säga, det är ju de här nedåtstigande smärtförstärkande systemen och top down, bromsen,
är ju då de nedåtstigande smärthämmande systemen. Och jag ska visa lite grann vad det här har för betydelse i lite mer klinisk praxis. Och om vi börjar då med de här bottom-up som ju är enklast att förstå. Så är det ju så att väldigt många människor har en vävnadsskadesmärta. Det kan vara artros, det kan vara reumatoid artrit, alltså ledgångsreumatism. Det kan vara olika typer av muskelsmärta. Whiplash trauma är typiskt sådant tillstånd. Och de flesta fortsätter ju då att ha mer lokaliserad smärta. Men en hel del, ungefär var femte, alltså 20%, utvecklar faktiskt ett nociplastiskt smärttillstånd med tiden. Smärtan börjar sprida sig, man får en ökad smärtkänslighet och man får en störd smärtreglering. Och då tror man att det har just tillkommit de här mekanismerna som vi pratat om, alltså den här ökade sensitiseringen, framförallt i centrala nervsystemet. Sen är det så att vi funderar på vad är det då som, finns det något sätt att förklara liksom, så vid nociplastiska smärttillstånd så tänker man sig att det är framförallt centrala nervsystemet som är påverkat. Och det här som jag visade er, här är det ju då att man har andra tillstånd som har lett till att nervsystemet har blivit mer känsligt. Men sen finns det faktiskt, tycker vi, väldigt spännande studier som börjar också försöka att bena ut vad är det som kan ge upphov till en störd smärtsignalering hos patienter med nociplastisk smärta. Och ett sånt helt nytt fynd är faktiskt antikroppar. Det här är patienter med fibromyalgi. Och där har vi kunnat se att de har vissa av dem antikroppar. Vi ska inte gå in på några detaljer, men de här antikropparna leder till att de här, det här första neuronet, säg neuronet från benet till ryggmärgen då, börjar vara mer aktivt. Så att här har vi ett exempel på att det är inget fel i knät i det här fallet, men smärtfibrerna från knät fyrar mer på grund av en autoimmun eller autoreaktiv situation där antikropparna så att säga ger sig på den egna vävnaden. Och vi ser också, vilket är intressant, att man ser ökad mängd såna här antikroppar både hos svenska och kanadensiska fibromyalgipatienter. Och man ser att de som har mycket såna här antikroppar tenderar att ha en svårare fibromyalgi, vilket ju för mig som kliniker är viktigt, för det talar ju för att det här är på något sätt kliniskt relevant och inte bara något bifynd. Så det här är ett exempel på hur perifera nervsystemet skulle kunna vara engagerat, inte bara det centrala. Om vi pratar om central sensitisering så är ju det ett oerhört potent tillstånd. Och jag har tagit mig friheten att förenkla det här väldigt. Så att vi tittar bara på den här gula pricken, och den gula pricken är en nervcell i ryggmärgen. Och den får ju då information från ett neuron i sig i knät då. Så att den gula pricken är situerad där. Den får information normalt härifrån, så att det signalerar så där. Och sen så skickar den ju förstås information uppåt, det vill säga till hjärnan. Och det här är då en smärtsignal, och den leds ju då vidare. Och om det är helt akut så här att ni slår er så ser ni att då förmedlas det ganska ett till ett. Men om den här smärtsignaleringen fortsätter under lång tid så blir den här nervcellen känsligare, och då börjar den skicka en starkare signal uppåt. Så att det gör alltså mer ont nu än vad det gjorde tidigare. Och om det här pågår ännu mer intensivt under längre tid, då ser ni att då förändrar den här gula pricken sina egenskaper, så att den börjar faktiskt lyssna av. Den tar emot information från fler nervceller än vad den gör normalt. Det ser ni här. Och det kan vara nervceller från andra vävnader eller från samma vävnad. Så att den liksom lyssnar av ett större område, och den skickar ju då också en ännu starkare signal uppåt. Men den skickar också signaler till nervceller i hjärnan som den normalt inte skickar signaler till. Vilket ju leder till att smärtan blir intensivare men också sprider sig.
Det här är ju liksom en nästan kriminell förenkling, för varje nervcell har ju tusentals och alltså tiotusentals kontakter, och varje nervcell kan ju potentiellt bete sig på det här sättet. Så att anledningen till att jag vill visa er det här i detalj, det är bara för att ni ska få en känsla av hur potenta de här mekanismerna är. Hur plastiskt vårt nervsystem är. Och hur föränderlig smärtperceptionen kan vara. Om vi då tittar på de här top-down-systemen nu. De här smärtförstärkande egna systemen. Så ett exempel på dem är ju förväntningar till exempel. Och det känner ju ni säkert till med placebo och nocebo-effekter, att om man förväntar sig att få en smärtlindring så får man ofta det, för att man aktiverar sina kroppsegna smärthämmande system. Och det stämmer förvisso. Vi har undersökt i den här studien, det är ju egentligen hur förväntningar påverkar människor med fibromyalgi och friska kontrollforskningspersoner. Och vad vi har gjort här, det är att vi har lärt människorna att förknippa en grön signal med ett ganska lite smärtsam tryckstimulering och en röd signal med en betydligt mer smärtsam smärtstimulering. Och det här är då individuellt kalibrerat så att det liksom gör lika ont för alla. Man använder liksom lite olika tryck för olika människor då, beroende på hur känsliga de är. Och sen, utan att de här personerna visste om det då, så ersattes då smärtstimuleringen efter både den gröna och den röda signalen med en så att säga mittemellan stark smärtsignalering. Och här ser ni då deras smärtskattningar, och då är cirklarna är fibromyalgipatienter och trianglarna är friska. Och då ser ni att de friska, de listade ganska snabbt ut att efter den röda signalen så är det inte lika stark smärtsignalering, det gör inte lika ont längre, och efter den gröna så gör det ju lite mera ont. Och det senare listade fibromyalgipatienterna också åt, det såg de, eller kände de också, att nu gör det mer ont efter det gröna. Men ni ser att de ligger kvar här oförändrat i sina skattningar efter den röda signalen, för att de förväntar sig en stark smärtstimulering och då känner de stark smärta. Och då vill man ju veta, men vad är det som händer då i hjärnan när det blir på det här sättet? Så att det tittar vi på då med funktionell magnetresonansundersökning. Och då såg man diametralt motsatt reaktionssätt i hjärnan mellan de friska och patienterna. Så att människorna som hade fibromyalgi, där ökade signalen i ett område som av hjärnan som heter främre insula. Det spelar mindre roll, men det är ett område som är väldigt centralt för att uppleva smärta. Och där ökade det då när smärtan var mer intensivt än vad man hade förväntat sig. Det vill säga efter grön signal i det här fallet. Och hos de friska så var det precis tvärtom. Att de reagerade mer på att nu gör det inte lika ont som jag hade väntat mig. Det vill säga efter röd signal. Och hos patienterna så var det så att den här reaktionen eller hjärnaktivering efter grön signal, den hängde ihop med smärtkatastrofiering. Så att människor med fibromyalgi som hade en tendens att ha mycket negativa tankar kring sin smärta och vad den kommer att innebära, de hade det här i mycket högre utsträckning. Jag vill passa på att säga att det är lite farligt när man presenterar sådana här studier, därför att ibland tolkas det som att det gäller ju fibromyalgipatienter eller människor som lever med fibromyalgi, och det vet vi ingenting om. Det vill säga, vi vet inte om det är specifikt för människor som lever med fibromyalgi eller om det här skulle gälla även andra smärttillstånd. För det är, så vitt jag känner till, inte undersökt ännu. Så att vi ska vara försiktiga med hur vi tolkar det. Men det är ju rimligt att anta att om man lever med långvarig smärta så har man ett annat förhållningssätt kanske till den än om man är en frisk forskningsperson. Ett annat exempel på det här med förväntningar som kanske är kliniskt lite mer relevant. Det här är då människor efter kirurgi. Och de behöver ju då morfin som smärtlindring. Och det man har gjort här är att man har gett dem precis samma dos morfin då intravenöst. Men de blå prickarna här, då har man sagt när man injicerar morfin att nu kommer du få morfin här.
Och då ser ni, det här är smärtintensitet, och då ser ni att ja, men de svarar ju jättefint här med smärtlindring. De röda som fick precis lika mycket morfin vid samma tidpunkt, men de visste att de skulle få morfin men inte när. Och ni ser, det tar mycket, visst de svarar också, men det tar mycket längre tid här. Det här är ju timmar då. Motsvarande här, att här så sa man att okej, men nu kommer vi sluta ge dig morfin. Whoops, är det så, åker smärtskattningarna upp. Medan om man bara slutar ge morfin och inte säger någonting, ja men då ser ni, då ligger det kvar lite lägre smärtskattningar. Så det här är väldigt potenta mekanismer. Det har ingenting att göra med att smärtan inte är verklig. Det är samma liksom postoperativa smärta här. Och så slutligen då top down när det gäller då smärthämmande system. Och delvis såg ni det i föregående bild då förstås också. Men jag går tillbaka till människor med fibromyalgi. För att de är väldigt välstuderade. Och det här är också en sån här efemeristudie. Och då har man utsatt både dem och friska kontroller för smärtstimulering i form av tryck på tummen. Och då ser man att människor med fibromyalgi, de kunde då inte normalt aktivera främre cingulum och talamus som är delar av nedåtstigande smärthämmande system. Och det var också så att de hade en sämre kommunikation i de här nedåtstigande smärthämmande systemen. Funktionell konnektivitet brukar vi prata om. Skattningar av ångest och depression hos patienterna hade påverkade naturligtvis både välbefinnande och livskvalitet. Om man har en depression eller en ångestproblematik så mår man ju sämre än om man inte har det. Men det hade ingen relation till hur ont man hade av sin fibromyalgi i vår studie. Eller till den här generella smärtkänsligheten eller till den här aktiveringen av de nedstigande smärthämmande systemen. Så att det är två separata mekanismer. Fortfarande fibromyalgipatienter, det här området som de då inte kunde aktivera normalt, främre cingulum, det har en annan grupp kunnat visa att det är associerat till att de har en störd förmåga att binda opioider, alltså de har lite färre opioidreceptorer att binda till i den studien som är gjord där. Så ska man sammanfatta det här med nedåtstigande inhibition som jag pratat om, och prata om något som är kliniskt relevant, så har vi då våra fibromyalgipatienter som då inte kan aktivera de här nedåtstigande smärthämmande systemen på ett normalt sätt. De har störda opioidmekanismer här. Och det finns även strukturella förändringar, alltså hur hjärnans storlek och så vidare. Och det här med ångest och depressivitet och så vidare, det var inte direkt relaterat till just den här störningen. Det här är potenta system. När vi pratar om det här med placebo till exempel, så initieras ju placebo-reaktionen här, men sen så går den ju via samma banor i väldigt stor utsträckning. Också opioid-medierad. Störd smärthämning. Jag pratade om det här att man kan alltså ha tecken till central sensitisering även vid andra typer av smärta än den här smärta som sjukdom, alltså nociplastisk smärta. Och det här är patienter med artros, det här är en av de absolut första studierna som har gjorts på det området. Och normalt så är det så att smärta hämmar smärta. Så vad man har gjort här är att man plågar människor, det vill säga man framkallar en smärta i armen och sen så tittar man på smärtkänslighet i benet före, under tiden som man har ont i armen och efter att man har haft ont i armen. Och då ser ni på kontrollen att det behövs mycket mer tryck då mot benet för att det ska göra ont när man samtidigt har ont i armen. Det är det här smärta, hemmasmärta. Och som ni också ser så är ju då människor med artros här, de är både smärtkänsligare än friska, men framförallt så aktiverar de inte de här nedstigande smärthämmande systemen. Men när de har blivit opererade och fått en höftprotes och blivit smärtfria, så ser ni att det här systemet normaliserades. Så att det är alltså väldigt potenta system och de är väldigt dynamiska åt många olika håll. Okej, jag har pratat om det här med nociplastisk smärta och att det är då störningar i själva
smärtsignaleringen då, och att då smärtan bör ses som en sjukdom i sig. Men hur behandlar man det då när det väl har uppkommit den här typen av smärta? Ja, då behöver man ju se hela människan, som vi så vackert brukar säga. Och då är det återigen viktigt att se det här i ett lite bredare perspektiv. Så vi har vår nociception, det är själva smärtsignaleringen. Sen har vi smärtan som ju då är en sensorisk och emotionell upplevelse, obehaglig sådan. Men sen så tillkommer ju då lidande och beteendeförändringar. Så att människor som lever med långvarig smärta, de har ofta humörförändringar. Det är risken för att utveckla då en depression eller en ångestproblematik är ganska hög, oavsett egentligen vad det är för smärttyp. Likaså så vet vi att smärta stör sömnen, men det är också så att störd sömn påverkar de här smärtreglerande systemen negativt. Så där går det hand i hand. Och sen så är det ju många som då antingen är så trötta att de inte orkar, eller att man är kanske onödigt rädd för att göra vissa saker för att man vet att det gör ont, och då tolkar man det som att då kanske jag förstör någonting ytterligare i min kropp och så vidare. Så att inaktivitet, inskränkt funktion, både fysiskt och mentalt, kognitiva svårigheter är ju ganska typiskt, och sociala konsekvenser kan man ju få förstås. Så att det är komplext, och man behöver ta hänsyn till vad är det hos just den här individen som den vill ha hjälp med och behöver hjälp med. Och man jobbar ju då förstås i team, för att det behövs så många professioner som ni kanske förstår, för att kunna hjälpa till med allt detta. Och jag ska inte ge någon detaljerad så att säga, recept på hur man behandlar långvarig smärta eller smärta som har blivit en sjukdom, men ändå påpeka vissa saker. Och då vill jag återknyta till det jag har pratat om, det här med smärtreglering. För att det vi vill är ju egentligen att minska gasen i smärtsystemet och öka bromsen, eller hur? Och om man då tittar på vad är det för mekanismer som gör det här, så gasen, den drivs ju i princip av rädsla, oro och känsla av hjälplöshet. Medan bromsen då är mer tillförsikt och lugn. Så att gott omhändertagande där man får information om vad det är man lider av och vad man själv kan göra och så vidare och så vidare, är ju A och O här. Sömn, så störd sömn kan ju driva smärta. God sömn driver då smärtbromsen, lite förenklat. Om man är fysiskt aktiv och tränar så har det ofta en ganska välgörande effekt på smärthämning. Det finns faktiskt en del smärthämmande system som triggas av fysisk aktivitet, medan fysisk passivitet kan snarare öka då smärtan. Och sen det här som vi var inne på i början av föredraget, att hur relevant man upplever smärtupplevelsen är. Ju mer relevant, desto mer är ju risken att man talar om, så att säga, omedvetet oftast då för sitt nervsystem att koncentrera dig på den här informationen, för den är viktig. Och där är ju också information A och O förstås, för att har man inte fått någon förklaring för sin smärta, då är det klart att man tenderar att vara mer orolig över den och att den får större konsekvenser. Det är inte särskilt svårt att förstå. Nocebo, placeboeffekterna har vi pratat om. Nocebo är att man har då negativa förväntningar på smärtupplevelsen, placebo i motsatsen. Och sen har vi det här med coping, där man ju då också behöver hitta kanske ett sätt att förhålla sig till sin smärta som är lite lagom, så att man inte är överdrivet aktiv och bara så att säga lever på som om man inte hade ont, för det brukar inte vara hållbart i längden, men kanske inte heller undviker för mycket i onödan. Och det vi brukar jobba med väldigt mycket på smärtkliniker, det är ju att informera våra patienter om att när man väl har hamnat i det här läget att smärtan faktiskt är betraktad som en sjukdom i sig, då är ju inte smärtan en adekvat varningssignal längre. Så att det som normalt gör ont blir ju då, det som normalt inte gör ont kan ju vara smärtsamt, så till exempel ömhet är ju ett typiskt tecken på det. Normalt gör det inte ont med ett lätt tryck, men det gör det ofta när man har sådana nociplastiska smärttillstånd. Och det vet ju patienten, och de brukar då förstås förstå att nej, om man trycker så här, det är ju inget som går sönder i min hand, men det gör faktiskt väldigt ont på mig.
Det här betyder ju inte att man kan leva som att det inte gjorde ont. Smärtan är verklig. Det går liksom inte att bara låtsas att man inte har ont. Men smärtan kanske inte blir lika skrämmande om man kan lära sig kanske att, så att säga, deala med sin smärta. Att man gör vissa saker ändå som är viktiga för en, fast man vet att man får rejält mycket mer ont. Men att man då kanske dagen efter inte planerar in något som är jätteviktigt och så vidare. Så att nociplastisk smärta, där fungerar ju nervsystemet egentligen som en förstärkare av smärtsignalerna. Och det är det ni ser på bilden. Där kan det ju ibland uppstå också problem, därför att när man väl förstår att det är ett nociplastiskt smärttillstånd och det inte har tillkommit någonting nytt och så vidare, då lönar det sig så att säga inte att leta ytterligare förklaringar ute i perifera vävnader. Så man behöver kanske inte ytterligare röntgenundersökningar, ytterligare blodprovstagningar och så vidare. Och det här brukar de allra flesta patienter förstå alldeles utmärkt. Men det vill ju till att vi som sjukvårdspersonal förmedlar att vi tror att smärtan är verklig. Att vi vet vad det är frågan om och förklarar varför vi resonerar som vi gör. Och tyvärr så är det ju inte alltid det sker, och då blir det ju lätt missförstånd. Sen är det här med träning, och det brukar man ju få väldigt mycket frågor om. Därför att om man har de här nociplastiska smärttillstånden så gör det ofta lite mer ont när man har tränat. Och det är helt okej. Hur mycket mer ont det får göra efter och under varje träningspass, det är ju individuellt så att säga. Men det som inte får ske, det är ju det ni ser på den här bilden. Att man har fått veta att jo, men det är jättebra för dig att träna. Och då händer det ibland att man blir väldigt entusiastisk. Eller att man har en behandlare som inte riktigt förstår vad det är frågan om och är lite väl entusiastisk. Och så sätter man igång och tränar utan bara den. Och så får man mer ont, men det sa ju doktorn att det var ju inte så farligt. Liksom. Och så tränar man och så får man mer ont. Ja, och ni förstår ju själva här att i något tillfälle här så kommer man ju fram till att det här går inte. Så här kan inte jag fortsätta, jag kommer inte ur sängen för jag har så himla ont. Och så slutar man ju då träna. Så att det här är inte någon bra utveckling. Och börjar det liksom slå in på den här vägen, då ska man inte sluta träna. Men man ska anpassa träningen. Mindre antal repetitioner eller lättare vikter eller kortare tid eller vad det nu är. Så att man hamnar på en kurva som är acceptabel för en. Och det låter ju jättelätt när man står så här och visar på två grafer. Men i praktiken kan det här vara ganska svårt. Så att, har man problem med det här så kan det faktiskt vara bra att man vänder sig till en kunnig fysioterapeut och får råd hur man ska bete sig. Absolut. Och sen har vi det här med copingstrategier som jag var inne på. Det här är ju såna här typiska då illustrationer. Där vi då har det här med smärta och katastroferande i den här cirkeln, det vill säga att man får en skada kanske initialt, man har sin smärta och så tolkar man den som en varningssignal, man blir rädd för att göra saker som gör ont och så blir man mer och mer inaktiv och det blir en nedåtgående spiral. Och motsatsen, det är ju det här att man vill så att säga inte anpassa sig efter sitt tillstånd alls, utan man vill leva som om man var helt frisk och smärtfri. Och då kanske man gör lite mer än vad ens kropp och man själv, resten av en, det är lite dumt uttryckt, men för vi lever ju inte utanför vår kropp. Men man gör mer än vad man klarar av helt enkelt i längden, och det leder ju också till en smärtökning. Så att kruxet här är ju att hitta en bra balans, och det är där flexibilitet är viktigt. Sen har vi då läkemedel, och det är också ett skäl till att jag ville presentera det här med olika smärttyper för er. Därför att vi ska inte gå in på några detaljer, jag tänker inte förklara vad alla de här medicinerna är för någonting. Det jag bara vill att ni tittar på, det är att de här neuropatiska smärttillstånden, och det är alltså när man har en sjukdom eller en skada i nervsystemet, och de här smärta som sjukdom i sig, alltså störd smärtreglering, nociplastisk smärta. Ni ser att de läkemedlen är väldigt lika, eller hur? Sen pratade jag ju om att många människor som har vävnadsskada, alltså den här nociceptiva smärtan då, att de, till exempel människor med artros eller ledgångsreumatism eller vad det nu är,
att en hel del av dem utvecklar ett sånt här nociplastiskt smärttillstånd. Och varför pratar jag om det här? Jo, därför att ni ser att opioider till exempel, de hör ju inte hemma vid behandling av nociplastisk smärta. Och i själva verket så har vi anledning att tro att opioider i sig faktiskt kan bidra till i vissa fall att tippa en människa från ett nociceptivt smärttillstånd till ett nociplastiskt. Så att om man har en sån här smärtproblematik, en vävnadsskadesmärta som kanske har svarat på opioider men där de slutar ha effekt, så är det ju väldigt viktigt att man tillsammans med sin doktor verkligen går igenom vad som har hänt. Så att man inte bara ökar dosen opioider här, för det verkar ibland på kort sikt. Men är faktiskt otroligt skadligt på lång sikt och kan tippa över den här. Och jag tror ju personligen och många andra med mig vet ju att en del av den här opioidkrisen i USA är ju lite en effekt av det här att man höjer doser utan att kanske göra en ny undersökning och ändra medicineringen. Jag börjar närma mig slutet på det här föredraget. Det finns ju många paradoxer när det gäller smärta, och en är ju det här klassiska att vi har sett smärta väldigt mycket som bara ett symptom. Och med då fokus på att smärta är en varningssignal, och det betyder ju att någonting, om jag har ont i armbågen och då är det nog något fel i armbågen. Och så börjar man utreda armbågen väldigt mycket, och det är fokus på de här perifera mekanismerna. Om man bortser ifrån att väldigt mycket av våra behandlingar faktiskt sker på smärtindikation. Så om vi tar artros till exempel, så man opererar artros på smärtindikation. Inte på så att säga artrosindikation, det vill säga hur mycket skadad själva leden är. Så att här finns ju en paradox att man tenderar att kanske fokusera lite för lite på smärta som sådan. Och det finns också en övertro ibland att smärtan kommer att försvinna bara man åtgärdar så att säga underliggande sjukdomar. Och där har man ju också sett, tyvärr måste jag säga, att även en effektiv behandling vid en del tillstånd, som till exempel reumatiska sjukdomar, så hos ungefär 30% av patienten så kvarstår det en ganska svår smärtproblematik. Fast inflammationen och de så att säga autoimmuna mekanismerna är välbehandlade. Och där är det just ofta nociplastiska smärttillstånd som är problemet. Då, alltså smärta som sjukdom i sig. Sen tycker jag ju personligen då, jag har ju hållit på med det här nu sedan 90-talet. Och jag är optimist, så jag har ju alltid trott att det här skulle ordna sig. Och att man skulle ta smärta lite mer på allvar inom sjukvården. Det kan jag inte se ha skett. Smärta är en folksjukdom per definition. Det är oerhört vanligt. Prevalenssiffrorna, alltså hur vanligt det är i befolkningen, är ju beroende på vilka studier man tittar på, hur allvarlig smärtan måste vara. Men någonstans mellan 10-20% brukar det i alla fall vara. Och då är det ju så, om man tittar på forskningsfinansiering, så våra andra folksjukdomar, allergi, cancer, inflammation och så vidare, de har ofta egna kategorier. Så när man söker forskningsmedel så söker man i en sån kategori, och där sitter då sakkunniga som tycker att det roligaste som finns i livet, det är ju allergi då, eller cancer eller så. Men smärta brukar oftast inte ha någon sån här kategori, och då hamnar man lättare mellan stolarna. Jag tycker personligen att det är en... Vi har i Sverige idag en dåligt utbyggd specialiserad smärtvård. Allting ska ske inom primärvården. Det är ett politiskt dogma. Och primärvården tycker jag personligen är en oerhört väsentlig del av vår sjukvård. Jag har stor respekt för mina kollegor som är allmänmedicinare. Men många människor som lever med långvarig smärta är rejält sjuka i sin smärtsjukdom. Och de har väldigt dålig livskvalitet. Och det är svårt att behandla långvarig smärta, så det krävs faktiskt specialistkunskap. Och jag tycker att det är underutbyggt i Sverige, och det har blivit sämre och inte bättre med tiden. Och det finns en utredning som ni ser där, Nationellt uppdrag smärta 2016. Där det här faktiskt också uttrycks ganska tydligt.
Och där man då naturligtvis också har pratat med patienter och många känner sig dåligt bemötta i sjukvården. Man har kommit fram till att det är väldigt ojämlik vård när det gäller smärta över landet. Försäkringskassans hantering av sjukskrivningar på smärtindikation har varit relativt inkonsekvent, vilket gör att situationen blir väldigt oviss för en del människor som är sjukskrivna på grund av sin smärtproblematik. Så min förhoppning, och det här är ju förstås inte bara jag då, utan det här är ju en internationell rörelse då. Vi hoppas ju på att det här, att man ser viss, inte alla former av smärta, men vissa former av smärta som en sjukdom i sig, att det på sikt kan leda till ett bättre omhändertagande av människor som lever med svåra långvariga smärttillstånd. Och med det så skulle jag tacka för uppmärksamheten. Tack så jättemycket, Eva. Frågor till föreläsaren. Ja, varsågod. Ja, så frågan är, vi har fått i uppgift att upprepa frågorna så att i korthet att det blir mer tydligt att immunologi och smärta hör ihop. Och jag är jätteglad för den frågan, för det är precis det som är fokus för vår forskning. Så att du har alldeles rätt. Och det är ju så att, återigen, precis som smärta är dubbeleggat svärt. Va? Vi behöver smärta för att skydda oss, och smärta är också viktigt för läkning, men det kan också ställa till det. Samma sak med immunsystemet. Att immunsystemet behöver vi för att skydda oss från infektioner till exempel. Men det kan också ställa till saker, och inte minst när det gäller smärtproblematik. Så både immunceller i perifert, alltså ute i kroppen, och immunokompetenta celler i hjärnan kan faktiskt, och gör det också, interagera med smärtsignalerande neuron och öka smärtsignaleringen. Och vi har ju kunnat se då att hos vissa patientgrupper med långvarig smärta så ser man en ökad aktivering av immunokompetenta celler, kallas för gliaceller också, i hjärnan till exempel. Om det är någonting som driver smärtan eller om det är ett försvar, det vet man inte riktigt ännu. Och det kan säkert vara lite olika i olika patientgrupper. Och i så att säga, periferin, alltså ute i vävnaden, så är det ju absolut så att att immunsystemet kan driva smärta och öka smärtkänslighet. Till exempel en inflammerad led vid ledgångsreumatism, där har du ju en ökad smärtkänslighet. Det gör ju ont att bara röra leden, och det beror ju på att det beror ju precis på det här med sensitisering, att där har ju då nervcellerna sänkt sina trösklar så att de reagerar på normala rörelser och signalerar då smärta, så att säga. Eller ja, ger upphov till signaler som tolkas som smärta i hjärnan, om man ska vara korrekt. Så absolut. Och covid verkar ju kunna tyvärr leda till en ökning av de här långvariga smärttillstånden. Det är ju lite för nytt område ännu. Men det verkar tyvärr, kanske man ska säga, som att det är lite åt det här nociplastiska hållet, karaktären på mycket av den smärtan. Så ja, absolut. Ja, varsågod. Jag hade en minne till mig. Hennes mamma hade fibromyalgi ganska länge. Det var på den tiden som det nästan inte erkändes att det fanns. Och sen så råkade hon ut från, hon ramlade från en steg och fick sån här skallbasbrott eller sånt där häftigt. Ja, fick vård och sådär. Och sen var hennes fibromyalgi borta efter det. Kan du känna igen det där? Nej, det kan jag faktiskt inte. Alltså, det är ju så här. Man kan bli frisk fast man har fibromyalgi, så att säga. Så det är inte det mest typiska, men det är inte helt ovanligt. Så de studier som finns, ungefär en fjärdedel, en femtedel kan tillfriskna. Antingen att man blir helt smärtfri eller att man får återigen en mer lokaliserad smärta. Så det
det kan ju vara ett sånt fall. Att man så att säga skulle bli frisk bara för att man får en annan skada, det känner jag inte riktigt igen. Ja, men alltså det är omöjligt att säga. Jag kan inte säga något mer än det jag har sagt. Att hon kan ju vara en av de här 20% som faktiskt blir bra och så råkar det sammanfalla. Skulle man spekulera så kan man ju kanske också spekulera i att hon kanske undvek att göra vissa saker, vilka anpassar sitt liv och så vidare på ett sätt som var gynnsamt även för hennes fibromagi. Men det vet jag ju inget om. Mm. Ja, att du har pratat där om smärta och så, finns någon relation till skador i nervsystemet och de som har elöverkänslighet som säger, eller bara liksom placeboeffekt eller med placebo för upp? Så elallergi är ju, det är ju någonting helt annorlunda. Så det skulle jag nog inte vilja koppla in i den här debatten. När det gäller placeboeffekter så det man ju oftast tänker på placebo när det gäller smärta, det är intressant. Det hänger ju ihop med att man aktiverar sina kroppsegna opioidsystem. Och där ska jag faktiskt be att få backa, för det går att illustrera på ett väldigt bra sätt vad jag hittar. Så det finns studier som visar alltså att placebo initieras egentligen från främre delen här av hjärnan som då signalerar till det här främre cingulum. Och främre cingulum är ett väldigt opioidrikt område. Så att det man kan säga så här att när vi ger morfin eller opioider då aktiverar vi det här systemet också. Men då går vi ju in direkt här med våra läkemedel så att säga. Och på andra ställen också, det är komplext. Med placebo, då är det främre, alltså frontalloben som initierar placeboeffekten. Men sen verkar den då delvis också via de här mekanismerna. Och vi har ju kunnat visa då att patienter med fibromyalgi som kanske då har lite sämre såna här opioidmekanismer, alltså sämre funktion av dem, att de faktiskt inte alltid kan ha, inte aktivera sin placebo-respons helt normalt också. Så att, men det är bara en studie som jag känner till och jag skulle inte dra för stora slutsatser av den. Ja, finns det några frågor i chatten? Inga frågor i chatten? Jag funderar på det här med central sensitisering. Det är ju väldigt intressant som bara kunskapen om att det finns ett sådant fenomen på något sätt gör ju kanske att man kan tänka lite annorlunda om hela smärtan. Men frågan är ju då, så det här är ju en allmän bildande del då, bara att du kommer ut och berättar om sådana saker. Men hur liksom kan man tänka sig att man kan förebygga så att färre hamnar i det där? Tror du att det är möjligt genom att primärvården vet eller så att man utbildar folk genom föreläsningar och tidningar och sådär, så att man liksom kan förhålla sig till ett smärttillstånd annorlunda för att inte det här ska utvecklas? Är det möjligt? Ja, jag tror att det är möjligt till viss del. Och frågan var om man genom att förhålla sig till central sensitisering och så vidare skulle kunna förebygga långvarig smärta och så vidare. Det är egentligen flera frågor du ställer. Så en sak som är viktig det är ju att man kan förklara för sina patienter och att man kanske som sjukvårdande instans själv förstår. Jag möter ju tyvärr fortfarande patienter som säger att ja, men jag fick höra av min doktor att det kan ju inte göra ont i din rygg för det ser ju bra ut på röntgen. Och det är ett typexempel där man inte riktigt har förstått då att det kan hända väldigt mycket. Alltså för det första syns ju inte ens allting som gör ont så att säga. Det som skickar smärtsignaler från ryggen på röntgen. Så det är liksom fel nummer ett. Men sen hela den här plasticiteten i nervsystemet har man ju då missat. Så att man måste ju vara lite kunnig i smärta för att kunna prata med sina patienter på ett övertygande sätt. Sen handlar det ju väldigt mycket om balans. Och
Oftast är det ganska långdragna förlopp där människor kan ganska exakt säga att jag... Förut så var det så att smärtan gick över liksom efter några timmar efter jobbet. Men nu räcker det inte ens med en helg eller alltså, så. Jag får mer och mer ont och det är kortare smärtfria intervall och det börjar sprida sig. Och då ska man vara, tycker jag, lite på hugget. Att man inte bara nonchalerar det. För då, det är ju ett tecken på att man är på väg att utveckla ett sånt här lite mer komplext smärttillstånd. Och kommer man in tidigt där så räcker det ibland med ganska... små förändringar. Man kanske börjar träna på rätt sätt eller man kanske undviker någon viss arbetsuppgift eller minskar på den eller så långvarigt statiskt muskelarbete till exempel är ju en typisk sån som kan trigga och underhålla den här typen av smärttillstånd. Man kanske kan få växla lite mellan arbetsuppgifter. Alltså det finns många knep men man får ju anpassa det till just den personen som är. Det finns väldigt få studier på så att säga, sekundär prevention, det vill säga att om man har en lokaliserad smärta kan man förhindra att den sprids till exempel. Vilket ju är oerhört relevant. Ja. Det finns ju lite erfarenhet då, att om man behandlar tidigt, det kan vara både så att säga, träning och beteendeförändringar, möjligen vissa läkemedel, att man skulle kunna då, minska risken för det. Men vi har väldigt lite på fötterna för att hävda det, tyvärr. Så här, jag har en princip och det är att jag uttalar mig så att det inte konkret om enstaka fall. För det tycker jag är oprofessionellt för att jag vet ju ingenting om dig mer än det här lilla du har berättat. Men jag kan kommentera rent allmänt då. Och det första är ju det här med sömnen, det är tyvärr väldigt, väldigt vanligt. Att smärta stör sömnen och att även att sömnen då orsakar mer smärta. Så att utreda sömn och om man kan förbättra sömnen på något sätt, det är ofta viktigt. När det gäller smärta och balans, och återigen, jag pratar inte om dig specifikt för jag vet inget om dig. Men smärta och balans, där är det ju så att smärtsignaler kan störa ut proprioception. Och proprioception är ju att man normalt så att säga, får information från leder och vävnader om var de är till exempel i rymden då, så att säga. Eller i rummet kanske jag ska säga. Så att jag vet ju vad jag gör med min hand fast jag inte ser den nu. Och det är ju för att jag får information från mina leder och senor och så vidare att vad mina fingrar gör. Om jag har ont i armen, då stör smärtsignalerna delvis ut den här proprioceptiva informationen. Och det är det som gör att väldigt många av människor som har ont tycker att de tappar balansen, de har sämre balans. Man slår i saker, man tappar kaffekoppar och så vidare. Det är ganska typiskt och det kan man nog förklara med det här. Sen var du inne på demens och då är vi inne på kognitiva svårigheter. Och det är ju också så att om man har en svår smärtproblematik så har man tyvärr ofta, men inte alltid, alla har ju inte det. Men många har då lite olika typer av kognitiva svårigheter. De kan ju orsakas av dålig sömn och av smärta i sig. Och oftast består de i att man har lite svårare att lära sig nya saker. Man har definitivt sämre simultankapacitet så att det här har många bollar i luften är svårare. Det gör också att kontorslandskap och så brukar kunna vara svårare att arbeta i om man har en smärtproblematik för att de här filtren är lite sämre så att säga så att man blir mer störd helt enkelt av ljud och ljus och att folk rör sig omkring och så vidare. Och en del människor då som har ont, de är ju oroliga för att de håller på att utveckla en demensproblematik för att det finns vissa likheter. Men det är ju inte det här som jag pratar om, de här kognitiva svårigheterna som är smärtrelaterade, det har ju inte någonting med demens att göra i sig, det har det inte. Men brosket som påverkar den här trådarna som vänder, det där felet ligger. Ja, alltså som sagt, jag kan... Det är en arbetsolycka, jag har jobbat med en pojke i 2 år och 7 månader där kan på vänster sida. Jag kan inte kommentera alls vad du har, det gör jag inte. Men om man pratar om brosk
och artrosutveckling och så vidare, så ja, det händer saker i en led som, om det är artros man pratar om, att brosket som ju skyddar så att säga skelettet bryts ner och innervationen av leden blir också annorlunda, vilket kan ge upphov till en smärtsignalering. Absolut är det så. Men återigen, rent allmänt nu, inte om dig. Tackar så mycket. Några fler frågor? Ingenting i chatten fortfarande? Nej? Du hade en sista fråga. Ja, det är återigen, vi är ju komplexa så att säga. Så man förknippar det med något positivt så är ju det bra. Man kommer ur sin vardag, vilket gör att man kanske har lite minskade krav. Varmvatten i sig har ofta en smärtlindrande effekt. Så värmen har det på vissa typer av smärta. Att träna i varmvattenbassäng brukar kunna vara bra därför att det avlastar dessutom, så man får både en smärtlindring och en avlastning. Så det är ett bra sätt att komma igång och träna. Massage har ju två effekter då potentiellt. Det ena är ju, som jag sa, att smärta kan störa ut proprioceptionssignaler. Vi har ju också motsatsen, att så att säga beröringssignaler kan störa ut eller minska smärtsignaler. Det uppnår man ju med massage till viss del. Så att det kan ha en smärtlindrande effekt, absolut. Det frigör också, enligt vissa studier, en del hormon som till exempel oxytocin, som ju är ett så att säga rogivande och i viss mån smärtlindrande hormon. Det är inte ovanligt att en del människor som har en viss typ av smärtproblematik faktiskt tycker att det är jättebra, både med varma bad och med massage. Det är liksom en resursfråga. Så det är inte alls något konstigt. Absolut inte. Det är samma med TENS också, de här små doserna. Ja, absolut. Det är precis helt rätt. Det är samma med TNS. Att beror lite på vilken typ av inställning man har, men det bygger på exakt samma princip. Yep. Okej, ska vi tacka Eva? Yeah. Tack så jättemycket. Nu får man inte ge bort blommor med sån här papper på, men det är vinter. Ja, vad ska man göra? Du kan få se hur de ser ut lite här. Ja, vad trevligt. Kan vi stänga igen? Åh, oh, vad tjusigt. Jag ska visa dem. Kanske sätta lite till. Tack så jättemycket. De är extra inslagna för vinterkyl. Ja, ja, men det är jättebra. Timmar. Ja, absolut. Absolut. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Ja, tack.